Ja, vi kan ta och börja diska. Ja, det kan vi göra. Ja, vad tyckte du maten var god eller? Ja, det var riktigt gott. Ja. Smaskig kyckling. Ja, det är Och fint. ris har vi ätit också. Ja. Blir lite över, men det är så länge. Nu ska du inte köra matlåda Ja, men det har jag redan gjort. Jag har bara en matlåda. då? Men du kan ju lägga, ja, nu är det ju för sent. Nu har du slängt allting. Ja, fan. Ja, vi lever ju i ett slöseri samhälle. Se här bara.